Vi är här i ett blåsigt Malmö utanför en av uppstickarna inom online-kasinobranschen. Bolaget heter Global Gaming. Jag heter Martin Nilsson. Vi kör! Tjena Stefan! Tjena! Hur är läget? Ja, det är bra. Det är full fart. Ni opererar i en bransch, spel om pengar på internet. Branschen kan man säga, det innehåller ju både online-kasino, poker och diverse spel. Hur gör ni för att särskilja er på den marknaden? Det vi har gjort är att vi har egentligen förändrat registreringsprocessen. Istället för att gå till ett online-kasino eller en online-speltjänst som du alltid har gjort, anger alla dina uppgifter, din e-postadress, var du bor och vad du heter. Så kommer du till vår plattform, du använder din vanliga bankinloggning och gör en insättning. Okej. Och vem är snittspelaren då? På det här konceptet något yngre än kanske övriga varumärken. Och det har ju mycket med själva inloggningsförfarandet att göra helt enkelt. Teknikmognaden är annorlunda på lite yngre spelare. Så tittar man på vem som är typanvändaren av BankID så är det kanske inte nödvändigtvis äldre personer utan det är då personer i 30 till 40 års ålder. Skiljer det sig någonting säkerhetsmässigt då? För jag tänker på klassiska kasinon så fyller du väl i ett kontonummer när du ska registrera dig? Precis, det är absolut den första, det är den som vi trycker ganska hårt på som är en av unique selling points för konceptet. Den andra är ju att vi har en mycket högre kvalitet på den datan vi får in i systemet. Vi vet att du är du eftersom vi får den ifrån en registrerad betalningsförmedlare, i det här fallet då Trustly. Och som i sin tur då har informationen från bankerna. Och det innebär också att eftersom vi litar på KYC från en registrerad betalningsförmedlare så har vi också möjlighet att lita på den upp till ett visst belopp innan vi själva måste ta in en ny uppsättning av KYC-information. Och det innebär att för kanske då en snittspelare som inte spelar över den här beloppsgränsen på kanske 2000 euro så blir upplevelsen väldigt smidig. Kommer in, sätter in kanske 500 svenska pengar, spelar en stund, vinner och förlorar om du har någonting du vill ta ut, trycker på uttaget och vi har då möjlighet att säga att men det här är under gränsen, vi kan pusha tillbaka direkt till ditt bankkonto så fort egentligen som banken kan agera. Men då har ni ju sänkt tröskeln för spelare, vilket är en positiv sak. Men jag tänker också på den baksidan av den här aspekten är ju ansvarsfullt spelande. Hur ser ni på den moraliska aspekten att det är lättare och snabbare att gå in och spela utan att de här trösklarna finns? Man kan väl säga som så här att problemspelare generellt sett spelar om ganska stora belopp. Och det är som jag sa, i många fall så ser vi en lite annan målgrupp för det här varumärket generellt sett, inte bara varumärket utan plattformen i stort. För den andra så naturligtvis så följer vi samma regelverk som alla andra operatörer, det vill säga att vi har möjlighet att sätta de beloppsgränser, insättningar, uttag, maxförluster över tid och så vidare som Malta och andra myndigheter ställer krav på oss. Och det vi också då så att säga, som vi ser som en stor fördel i det här konceptet är ju att vi just vet identiteten på spelaren direkt och kan säkerställa underåriga spelare inte kommer åt tjänsten. Ni noteras ju på First North i mitten av oktober här. Grattis till det! Tack så mycket! Då får ni verkligen ögonen på er och får slåss mot de här jättarna som Kindred och Mr. Green och Leo Vegas och vad vet jag. Vad hindrar de konkurrenterna att kopiera er teknik? Själva tekniken kan de absolut kopiera, men där vi känner att vi är steget före är naturligtvis på hur man tar hand om kunden eftersom det är en helt annan kundupplevelse. Och man har inte de traditionella metoderna för att kommunicera med kunden helt enkelt. Du saknar e-postadressen och så vidare. Och det är naturligtvis också ett pyssel rent legalt. Det är ett nytt koncept. Vi har funnits snart ett år, eller ganska exakt ett år här. Och har naturligtvis lagt mycket tid och resurser på att försöka hitta hur vi kan ta det här vidare. Sprida det här bortom Sveriges och Finlands gränser. Jag har en bild av att det pågår något form av marknadsföringsrace i den här branschen fram till den påstådda spelregleringen som väntas mitten 2019 om jag inte har helt fel. Kan det vara så att man försöker bygga upp varumärket så mycket som möjligt och sen kommer de allra svagaste försvinna när
skatten helt plötsligt kommer där. Absolut är det så. Visst är det så. Det är ju ett oproportionerligt antal nya varumärken som majoriteten av varumärkena har ju så att säga inget unikt erbjudande. Utan det blir en naturlig upprensning, skulle jag vilja säga, av de som antingen har ett unikt erbjudande eller de som på något annat vis har lyckats bygga ett väldigt, väldigt starkt varumärke till den punkten. Okej, och trots att ni än så länge är ganska små så tänker du att det är ert unika lösning där som kommer göra att ni står kvar? Ja, läser man spelutredningen så är ju spelutredningen lite på den vägen som vi redan är. Det vill säga att det ska krävas någon form av stark identifiering av kunden. Du ska ha möjlighet tekniskt att kunna säkerställa spärrar på kunden. Centralt spärregister är ju också föreslaget, liksom i många andra lokala licensregelverk. Det låter ju nästan som att folk kommer tvingas in mot er lösning. Det kan absolut vara så att vi egentligen bara ligger rätt i tiden så att säga och har försprånget. Det som då naturligtvis också talar för oss är ju att vi är först och vi hinner finnas en bra stund på den svenska marknaden, likaså på den finska, och vid den tidpunkten har vi naturligtvis ett antal andra marknader också. Slutligen, varför ska man köpa aktier i Global Gaming? Vi tror ju att vi har vi vet att vi har ett unikt erbjudande i dagsläget i Pay and Play. Vi har en fantastisk möjlighet att fortsätta växa, både på befintliga marknader och nya marknader. Som sagt, vi har lagt ner väldigt mycket tid och pengar på att fundera på vad nästa steg ska vara. Och det håller vi ju naturligtvis för oss själva än så länge. Men har ett spännande 2018 framför oss, absolut. Vi är i studion i Stockholm och jag är här med Redeye Tech-analytikern Kristoffer Lindström. Välkommen! Tack så mycket! Du bevakar ju många bolag inom online-kasinobranschen och den 19 oktober så får ni ju faktiskt ett nytillskott med Global Gaming som ska till First North. Hur kommer de stå sig mot de etablerade aktörerna? Alltså Global Gaming har ju idag primärt ett varumärke som heter Ninja Casino som egentligen särskiljer sig lite grann från vad andra aktörer erbjuder. Det finns lite olika vägar att gå när du är en sån här operatör som de är. Det Ninja Casino med Global Gaming, alltså Ninja Casino har, är att de har ett koncept som heter Pay and Play. Och det betyder att du inte behöver göra en registrering och du behöver inte liksom sätta in till ett konto på kasinot, utan du sätter in pengar via ett e-id och sen får du utbetalt när du har spelat klart. Så det är idag är det ju ett unikt koncept i alla fall. Ja, det är ingen annan aktör som gör samma sak? Ingen av de stora eller någonting annat än, utan primärt idag så är det de som har det här erbjudandet och marknadsför det tydligt. Liksom. Apropå marknadsföring så är det ju en bransch där det har ju exploderat på senaste. Det är ju varannan reklam på tv i online-casino, känns det som. Hur står sig Global Gaming där? Senaste rapporten då, alltså som är presenterad Q2, så la de 17% av marknadsföring. Och då växte de ändå år över år med 381%. Från relativt små nivåer, från strax 20 till 97, men till 97 miljoner ändå. Och 97 miljoner, jag som inte är helt insatt i branschen, är det stort, är det litet? Det är ju inte en liten spelare, men de har ju ändå stor utrymme att ta andelar och växa. Marknaden är stort i Sverige, man brukar säga att den kanske växer med 10-12% per år. Det visar ju ändå på att Global gör något annat när man visar de här tillväxttalen. Okej, och det är ju främst Sverige som Global Gaming är aktiv. Global Gaming är främst i Sverige, sen även till viss del Finland, och det har att göra med att deras koncept då med Pay and Play, så behöver man e-id. Men kommer det till de andra länderna eller är det något de är inne och arbetar med? Det är en liten annan bransch då, men det sker ju även självklart regleringar på finansmarknaden där till exempel banker måste öppna upp till tredjepartsinfo genom man kallar öppna API och såna här saker. Och det är det som kommer att göra att branschkännare säger i alla fall att man tror att det kommer ske över hela Europa liksom, över en tid. För jag tycker i alla fall att det är praktiskt och det tror jag de flesta skulle tycka om man kunde ha den lösningen i många länder. Apropå regleringar så
kommer det ju en större spelreglering också så småningom. 2019 säger mitt minne. Vad är det för någonting? Det har att göra med att det blir en taxering på spelintäkterna. Så i och med att de här regleringarna kommer in så kommer det då alltså en klump fasta kostnader som företagen måste svälja. Klarar de inte av det så kan man ju säga. Alltså, sen är det så att om man tittar på till exempel i baltiska länder där det är till viss del reglerat så bolagen som agerar där behöver lägga en lägre del på marknadsföring för att ändå växa. Och då kan man ju tolka det som att man kan göra effektivare marknadsföring eller att det är färre aktörer som etablerar sig. Ser du att det kommer bli dyrare för den enskilde kunden, för spelaren? Nej, det tror jag inte kommer. Det är ändå en så pass långsiktigt konkurrensutsatt marknad så det tror jag inte kommer leda till det. Nej, det tror jag inte. All right. Vad har du för, om du skulle radda upp den största risken för Global Gaming, vad ser du då? Deras koncept verkar vara så lönsamt och det tror jag kommer kunna attrahera andra aktörer och det har ju bolaget sagt själva också. Du spelar på Ninja Casino och så tycker att det är jäkligt bra och så går man och söker på Google efter inte registrera kasino, då kommer ju Ninja komma upp där då, i princip som enda aktör. Söker du bara på online-casino så får du en väldigt drös med olika. Och där tror vi då att det kan fyllas ut med åren då? Alltså det är ju, rent ekonomiskt är det ju sannolikt eftersom det är så pass lönsamt just nu. Sen handlar det ju då för Global med Ninja att försöka etablera varumärket, gasa på nu när de har ett visst försprång ändå, när de har kommit med en smart lösning. Det tror jag är viktigt. Så du vill se egentligen att de höjer sin marknadsföring? Det har de också sagt att de ska göra. Okay. För att om man säger de här bolagen så att folk har ofta lite svårt att förstå det här med att men de har ju så låga vinster. Ja, men det är för att de investerar i kunder och vill få in kunder och etablera varumärket. Skulle det vara ett traditionellt bolag så hade ju en stor del av marknadsföringen gått via till exempel balansräkning då. Så att jag tycker inte man ska oroa sig så för mycket för att kanske vinsten pendlar i närtid. Det viktiga är att de attraherar nya kunder och växer på topline. För när de väl når någon slags mer steady state nivå så kommer man kunna ha väldigt god lönsamhet på ett sådant koncept. Så det är omsättning som är viktig och primärt del av marknadsföring? Tillväxt är ju, och sen tror jag det är viktigt att hålla koll på effektiviteten av marknadsföringen som de gör då. Alltså relation, hur mycket de behöver lägga. De har sagt att de gasar på mer under Q3. Sen tror jag det var lite fördröjningar i kampanjen också, men och även under Q4 kommer de köra på. Det viktiga är ändå tror jag hålla koll på att det växer stadigt på första raden. Då får vi se fram emot Global Gaming på First North den 19 oktober. Tack för att du kom hit, Kristoffer. Tackar. Tack.